Nu känns det som att vi är ett gött gäng och det är dags att kötta igång så att säga. Det är ju så här mina vänner att försäljningen har ju gått en ganska häftig resa. Alltså om man skulle hoppa in i tidskapseln tillsammans som vi ska göra här nu. Så vill jag att ni liksom föreställer er samhället i början av 1900-talet. Tänk hur samhället såg ut. Göteborg hade liksom elcyklar, vi hade liksom, ja, vi var jävligt moderna medan Stockholm hade fortfarande häst och vagn. Nej, jag bara skojar. Ni som är i Stockholm, ni får väl tåla lite då. Ni vet vad jag pratar om, det var inte direkt högteknologiskt där ute. Och jag tänker vi ska kika på det här utifrån också hur vi har byggt relationer och hur vi har skapat förtroendekapital. Okay, om du ska börja skriva någonting så kan du börja med längst upp. Relationer är lika med vilka vi känner, vilka som känner dig. Kanske låter superlogiskt men det är värt att påminna emellanåt. Förtroendekapital, vilka av de här hade köpt av dig? Nu börjar det hända lite i tankesmedjan. Vilka av de här hade köpt av dig? Riktigt intressant tanke. Vi ska se, vi har en som vill hoppa in direkt. Jag tänker att vi kör på, vi kan se här. Johan, ska vi se, du ville säga någonting, verkar det som. Och why not? Johan, ville du kasta in någonting här innan vi kör igång? Stegfors. Nej. Då, det var kanske fel knapptryckning. Inga konstigheter. Då så mina vänner. Relationer. Vem, vilka känner dig? Förtroendekapital är lika med vilka av dessa hade köpt av dig. Och det här kan vi ju koppla också till LinkedIn. Har ni tänkt på det? Vi har ju en tendens av att vi gillar att connecta med mycket människor. Vi gillar att vara på olika event och så vidare. Men vad jag strävar efter mycket med mitt arbete, det är ju att skapa medvetenhet kring vad vi gör när vi gör saker och ting. För att hamstra kontakter i all evighet, ja, men det kanske inte är så himla smart att bara göra det då, utan vi behöver ju titta på vad saker och ting leder till. Vi kommer tillbaka till det. Så vi hoppar in i tidskapseln tillsammans mina vänner och vi hoppar tillbaka till början av 1900-talet som sagt. Vi ska titta på samhället ur ett sälj- och marknadsperspektiv. Och det var ju lite så att när man skulle starta bolag förr i tiden, ja men det var dyrt, det var, vad ska man säga, det var en ganska stor process. Det var inte bara att liksom, som idag, hoppa in i, på verksam.se eller Skatteverket och regga någonting och så var det klart. Och så hade du ett orgnummer, så därmed basta. Utan det var en ganska stor process, självklart. Och när du startade bolag så var det ju inte bara att du skulle ha liksom kanske en innovation eller någonting. För det här är ju också i industriella revolutionens vagga. Liksom. Det är ju nu allting tar fart. Och det är ju lite här vi också under de kommande 100 åren ska glida ifrån det här med storytelling. Och förlita oss mer kanske på innovation och att låta det göra jobbet då. Men det var dyrt. Om du skulle till exempel marknadsföra dig så handlade det väldigt mycket om flyers. Det var billboards möjligtvis. Och självklart tidningen då. Sen fanns det ju så här härliga torg runt om i överallt. I varenda stad hade ju de här torgen där man stod liksom och skrek ut sina budskap. Och det är klart, de var emellanåt säkert väldigt duktiga på att underhålla folket då. Det var mycket kommers och så vidare och så vidare. Va? Och skulle du jobba med säljet då, ja, men då var du ju tvungen att ställa in dig på att nej, men jag är ju tvungen att liksom knacka dörr, dela för att gå fram till människor. Det var liksom vardagen. Och marknadsföringen, den var ju dyr. Det var ju inte så att det var, fanns någon schysst billig hemsida och skicka in någon schysst layout och så kommer det. Alltså, ni fattar. Så att det var ju verkligen en utmaning. En annan sak som var väldigt tydlig, det var ju att det var ju extremt långsamt också. Startade du bolag i Göteborg så var det ju högsta sannolikhet att du var i Göteborg med omnejd då. Eller Stockholm eller vart du nu än var runt om i landet då.
Och det var ju så, det var ju den geografiska delen som självklart påverkade vad vi hade för förutsättningar också. Och det här är inte så himla länge sedan ändå om man tittar på människans tidslinje. Så att jag vill att alla ni som, jag vet att det är många som driver eget företag, alltså tänker själva att det var verkligen så. Du var lokalt bunden liksom. Så det var ju en hel, det blev en väldigt stor utmaning. Och idag då jämfört vad som kan ligga kvar om man nu ska tänka tillbaka. Vad är det vi gör fortfarande? Fundera lite på det. Vad är det vi gör fortfarande än idag som skulle kunna påminna om det arbetet vi gjorde för i början av 1900-talet då? Hoppar vi fram några år, vi tittar på ungefär mitten av 1900-talet. Ja, men då började ju radio och reklam liksom ta fart på allvar. Sälj började få understöd av media på ett helt annat sätt. Det är också ganska intressant. Radion självklart revolutionerar ju all konsumtion, all typ av informationsinsamling och så vidare. Och det påverkar ju absolut ett köpbeteende där ute och hur vi kunde påverka marknaden, vilken narrative som såldes och så vidare. Och det har ju alltid varit en väldigt, väldigt stark komponent. Framförallt sen dess då. Säljarna, jag tror att det var ungefär här någonstans man kunde se en enorm trend växa fram när det kom till dörrknackning. Knacka dörr, gå från hus till hus och sälja. Man hade liksom en väska då och du kunde ha olika typer av prylar och sånt där. Direktförsäljningen föddes där någonstans, vet jag. Och det här är ju någonting som... vad ska man säga, canvasförsäljningen idag fortfarande har väldigt mycket influens ifrån. För det är klart att gå raka vägen hem till kunden. Framförallt om du jobbar med någon form av B2C självklart då. Det är ju lite mindre vanligt idag när det gäller B2B. Men även i B2B förr i tiden så var det inte ovanligt att säljarna hoppade in på bussen eller vad det än må ha varit. Och så åkte man ut till ett område, knackade dörr. Inga konstigheter överhuvudtaget. Sen om vi spolar fram lite så hamnar vi ju på kära 80-talet då. Och det var ju då först som det här med tv-reklam via MTV började på allvar bli en del av... Nu började ju liksom den här... alltså farten för informationen började ta rejäl fart. Vi gick ju verkligen från en mer, manuell informationsöverföring till att nu började det verkligen hända saker. MTVs storhetstid kom ju där någonstans och de var faktiskt först med tv-reklam. Och det är klart, hur påverkade det folk som skulle sälja någonting eller marknadsföra någonting? Ja, det var ju helt enormt. Artister fick en helt annan plattform att kunna vara, jag skulle vilja säga, de tidiga influenserna i det moderna samhället då. Man kan ju ha den diskussionen och gå väldigt långt bak. Men i det moderna samhället så började det lite där. Man började förse dem med olika tjänster och produkter och de skulle promota det och så vidare. Och det är ju ganska intressant om man tittar på dagens marknad idag då. Och det kommer vi också tillbaka till. Vidare efter det så gick vi ju, började saker och ting som sagt, det gick snabbare och snabbare och så kom ju härliga 90-talet då, 1990-talet, och nu börjar vi ju verkligen nå den här, de kommande 15 åren skulle vi ju pika i det som var pre-internet-eran i alla fall då, eller pre-social media-eran. Ja, men skulle du marknadsföra dig, vad gjorde vi då? Jo, vi kunde synas, radio, tv. Tv var ju lite the ultimate goal. Jag tror att varenda tv-bolag fortfarande har någon sån här sorgdag på kalendern varje år. För det var det som var deras guldålder, mer eller mindre. Och tv-reklam var ju svindyrt. Men det var också lite, kom du dit, hade du råd med det? Om du var det nästan säker på att saker och ting skulle ta fart. Det var också då vi verkligen på allvar, man kan argumentera att radion gjorde det för oss också. Men det var ju verkligen tv-reklam, nationell tv-reklam som var grejen. It was the shit när det kom till hur vi marknadsförde oss och hur vi skulle kunna få en enorm impact på nationell basis då. Dock var det ju fortfarande så här att du var fortfarande nationellt bunden med din försäljning. Så att sälj- och marknadsföringsinsatserna, de var väldigt bundna till
de nationella gränserna då. Och det var ju det här som blev så galet intressant om vi tittar på runt 2006. När saker och ting fullständigt skulle explodera då. Är ni med eller förresten? Herregud, det börjar bli bra med folk här inne i forumet. Och jag vill bara se lite reaktioner. Kan jag få lite tummen upp, någon reaktion? Få se så att ni är med, så ni inte sitter och sover, vänner. Och att ni är laddade, det är härligt. Tack för det, grymt. Är du ute och åker i trafiken så kör försiktigt. Annars sträck på dig, du är vacker och smart också. Så, vi tittar vidare nu då. För 2006 som sagt så small det ju till och vi vet alla vad som hände. Nokia säger att de där nya grejerna, det är bara en fluga. Några år senare finns de inte ens kvar. Och vi ser en enorm förskjutning, alltså förflyttningen när det gäller informationsspridningen då. Den har ju alla, det är klart att alla har varit med och sett den. Men, då kommer min hook här nu. Hur blev det då med säljprocesserna där ute? Hängde vi verkligen med i vad som hände och hur man som mest effektivt kan använda de här nya plattformarna för att kommunicera till sin marknad? Det är en stor sak som jag skulle vilja att du skriver ner någonstans. Det var här vi började på allvar gå från fakta igen. Alltså, det var egentligen nu 14 där någonstans som de här influencer... Vad ska man säga? Influencer-generationer, influencer-kulturen började ta fart på allvar då. Och vi började se att det handlade mer om hur vi fick folk att känna återigen. Man såg det på storbolagens olika reklamkampanjer. Jag kan tänka mig att om jag ställer frågan till dig som lyssnar nu. När såg du en bilreklam som på riktigt handlade om bilen senast? Och då pratar jag om att man lyfte på huvuden, man gick igenom, där är förgasaren, där är det och där är det. När såg du ens en sån? Kan du ens komma ihåg om du har sett en sån reklam de senaste åren? Det har du garanterat inte. Och det här ser vi överallt. Storbolagen såg det här tidigt och man förstod att ju mer jag får folk att känna, ju mer kommer jag kunna vinna deras återigen förtroende, relation. Och ju mer förtroende de har, ju större sannolikhet är det att de handlar utav mig då. Sen kommer vi till det här nu då, att en stor förändring som skulle ske nu i närtid. Ja, men det undgick inte någon här heller. Och det var ju det här med pandemin då. Jag började jobba med videomöten 2016. Jag har över 140 000 minuter fram till dags datum bakom den här kameran och har mer eller mindre så jobbar jag 98% digitalt idag. Till en början var det en tuff match att ta den diskussionen. Men nu kastades ju alla in 2020. Och det jag vill att du ska ta med dig från dagens snack idag då. Det är ju, ja, men vad händer liksom framåt? För det vi vet är, det är att... Kommunikationen, försäljningen, den har gått igenom en massa olika faser. Om du driver eget företag så har det aldrig varit enklare och svårare att nå ut. Det har aldrig varit billigare utifrån ett vad ska man säga, rent pengaperspektiv att marknadsföra din business. Samtidigt då som det är så här att det har aldrig varit mer krav på att vi behöver... lära oss kanske nya saker. Och det är inte någon gång, utan det är en kontinuerlig utveckling som sker. Förr i tiden så var du bra på någonting. Du kunde leva på det i många, många år. Idag kan du vara unik på måndag och du kan ha 5 konkurrenter på fredag. Så sluta med att sitta och gömma dig bakom dina tjänster och produkter och tänka, åh, vi är så unika, för det är du inte. Och det är inte för att vara elak, det är för att om inte jag säger det så kommer du gå där i en illusion. Det är lite som att gå till idoljuryn och stå och kackla och bräka och så säger någon, du kan inte sjunga, kompis. Jo, det kan jag, för det har mina bästa vänner sagt. Ja, byt vänner då. det är liksom så här, vi måste face the reality. Din produkt eller din tjänst, det är bara din biljett in i matchen idag. Nu handlar allting om hur vi får folk att känna, hur vi berör människor.
och vår förmåga av att kommunicera där ute på marknaden då. Så att, hur tror du att det kommer att vara om vi blickar 2023 och framåt? Vad är det du tror att du behöver göra för att ligga i framkant, inte bara delta, ligga i framkant i den marknaden som du jobbar med, jobbar mot? Och så vill jag att du tänker så här. Jag vill att du tittar på hur många kontakter du har till exempel på LinkedIn. Hur många av dem har du egentligen en relation med? Hur många av dem har du ett förtroendekapital hos egentligen? Svaret på det om man pratar ur ett businessperspektiv. Ja, det är väldigt enkelt. Hur många av dem gör affär idag? Och vänder vi på det då, så kan man ju tänka så här. Vad är potentialen? Om du skulle kunna få 30%, 20% att köpa dina tjänster i det nätverket du har byggt upp. Hur mycket mer i försäljning har du att se fram emot om du kommunicerar ut rätt till de här, bygger starka relationsbroar och får ett enormt förtroendekapital hos dem? Vad skulle det innebära för ditt sälj och din business? Mina vänner, jag tänker att det är den tanken jag vill lämna dig med idag. Och jag hoppas du skrev ner det här. Nu är det så att på eventsidan här nu så har jag under kommentarer så har jag lagt en länk som går till mötesplatsen.